Vad är Tanja? Ja, hej. Är det Missing People? Så det är din pappa då som är försvunnen? Hur länge har han varit borta? 2 år. Har du någon aning om vad som kan ha hänt? Jag vet inte. Ingen vet. Ja, det är säkert för sent. Nej. Det är aldrig för sent. Jag lovar. Jag ska hitta din pappa. Har inte polisen sökt? Jo, men de har bara sökt av runt hans gård. Vi behöver söka av allt. Skog, åkrar, vattendrag. Ljungqvistarna och tingströmmarna har bråkat i generationer, förstår du? Om vadå? Tror jag ingen vet längre. Men att Sanna och Marcus skulle bli tillsammans, det tror jag inte någon i hela Ekertorp hade kunnat föreställa sig. Allra minst Bengt. Du och jag. Du och jag. Tanja Torell, operativ chef för Missing People. Bor du här?